I kursen robotsystem så ska vi lära hur man programmerar olika robotar. Först ska vi börja med en ABB-robot och sen ska vi fortsätta med en Yaskawa-robot. Vi ser till att lära ut olika robottillverkare eftersom då kan man se paralleller och samtidigt kan man också se skillnader mellan olika robotsystem. Jag rekommenderar att läsa kursen eftersom robotisering är något som händer mer och mer nu för tiden. Och om man kan programmera en robot så kan man också hantera olika koncept men också olika utmaningar som finns nu för tiden i produktionssystem. Upplägget i kursen är flexibelt. Det vill säga att föreläsningar är ju inspelade. Men deltagarna måste vara här på plats i Växjö åtminstone 3 gånger.